En alldeles vanlig torsdag förmiddag i mars. Och Musikhögskolans vokalensemble har lunchkonsert i Maria Magdalena kyrka på Söder i Stockholm. Ja, okay. Vad betyder en sån här stund i kyrkan för med mig? Vacker musik? Ja, för dig. Oerhört mycket. Det är också minnen därför att min man har varit organist här. Nej, men jag tycker jag gillar att gå i kyrkan och lyssna på musik. Och speciellt körer. Ja. Röster tycker jag är roligt att lyssna på. När det inte är instrument alltså. De som jag pratade med här, de tycker det är en speciell stämning att komma till kyrkan på en sån här lunchkonsert. Det är liksom ett avbrott i vardagen. Vad betyder det för er som sjunger? Alltså, det är kul att sjunga mitt i dagen, för att man är inte, alltså i vanliga fall är man ganska trött när man kommer till rep på kvällstiderna. Mm. Och det är ganska färskt och det är en annan energi. Också, det, kanske det också gör även att göra med ljuset här i kyrkan. Och Anna-Greta, organistens fru, vill gärna berätta en episod ifrån Kiruna på 60-talet när hennes man var organist där. Och simhallen skulle invigas. Kyrkokören skulle sjunga. Men vad? Och då så föreslog jag att han skulle skriva ett arr för på Lucia-sången, eftersom det var Lucia-tid. Och den kallade han för Lucia i badet. Han hade humor.